Men jag vill inte göra det. Nej, nej. 100%. Jag kommer inte göra det. Jag kommer fan hoppa ut. Stanna! Ni ska alltså pussa en kille i 10 sekunder. Bella, stanna! Bella! Jag har en skitrolig challenge. Eller vi måste göra denna. Det är du säger ja i 24 timmar. Det kommer bli askul! Men du ska också göra det. Välkommen till ännu en ny video. Vi är skyldiga er denna video för att i förra videon sa vi att vi skulle göra den challengen om vi når 5000 likes. Jag tror den är uppe i 9000 nu. Så att vi har med oss att det kommer lite senare än vi trodde. Vi trodde vi skulle göra det mycket tidigare, men vi var ju på semester. Så vi filmade en massa Göteborgs vloggar och så här. Men nu är det dags att ta igen. Innan vi tar igång så ska vi ta veckans shoutout! Ska Edith läsa den? Okej, okay, Edith. Vill du läsa? Kan du läsa? Nej. Kan du läsa? Så, varsågod. Hedda Selin har prenumererat och tryckt på ringklockan. Sluta aldrig med det ni gör. Hjärta. Hjärta! Så här är det. Vi börjar sakta men säkert närma oss 100 000 prenumeranter. Så glöm nu inte att prenumerera på kanalen. Och det är också det ni behöver göra för att få dagens shoutout. Och då tar ni också samtidigt lite tummar på videon. Och slänger en kommentar. Och sprider massor med kärlek i kommentarsfältet. För vi gillar ju kärlek! Ta det lugnt. Fan, lugna ner. Det är inte så mycket kärlek. Så här Bella också. Nu börjar vi lite lätt. Men sen ska vi ju hem till Elise. Nej, jag tänker inte tanke, pappa. Då får Elise också vara med och bestämma ju. Så ni måste säga ja till allt Elise också. Vi vill ta rekord just nu. Når vi 10 000 likes på den här videon så ska Elise få lov att bestämma över hela familjen under en hel dag. Vi måste säga ja till henne en hel dag. Jo, så jag vet att vi klarar det. 10 000, alltså vi har gjort det tidigare. Jag vet att vi klarar det. Så in med tummen upp allihopa om ni skulle vilja se den videon. Det hade varit sjukt roligt. Jag tänkte att challengen ska börja från och... med nu. Sådär. Nu går det på TV, kom nu. Vänta. Okej, det här var fel. Ni fattar inte riktigt här instruktionerna. Så här är det. Jag tar bort alla ord som ni ens har i ert ordförråd och ersätter det med ja. Så det enda ni får säga är ja. Ni får inte säga någonting annat, ni får bara säga ja. Ja. Okej? Okay? Ja. Så ni får inte säga nej, ni får inte säga kanske, ni får inte säga vad ni ska göra. Ni får bara säga ja, okej? Okay? Ja. Okej, okay? Och det börjar folk med nu! Ja. Vad sa du Bella? Ja. Vill du städa här inne? Ja! Ja, för här är lite, här är väldigt stökigt här, eller hur? Ja! Så du vill städa, hjälpa till? Ja. Ja, precis. Absolut. Det är bara att sätta igång. Du får inte säga något annat mer än ja, det här var ett litet test. Men det är bara att börja ju, eller hur? Ja. Jag har lite ont i fötter. Skulle inte ni kunna ta oss en fot där man ser lite grann? Ja. Eller hur? Det var det ni ville. Ja. Ja. Edith, du kan ta på. Men lite hårdare, Edith. Eller hur? Tryck. Ja. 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 Vill du pussa min fot också? Ja. Nej, det var det. Okej, det var det. Jag tyckte inte det var skönt ändå. Ja. Edith, vad säger du? Skulle du jättegärna vilja vika tvätten där uppe? Ja, men det är klart, eller hur? Ja, precis. Och vad sa du, Bella? Du ville jättegärna plocka ut tvätten och hänga upp den. Amen. Ja! Ja, så. Ja, men visst, absolut. Om ni så gärna vill det så får ni ju det, eller hur? Ja! Här har vi då lite tvätt som ni ser. Ja. Och det är det ni vill vika, va? Ja. Men Edith, vänta lite. Vill du tvätta Ediths ansikte? Ja! Jag tyckte det såg lite skit att ta till hans ansikte. Ja! Ja! Så du rent och tittar på henne? Ja! Jo! Ja. Och du ville väl precis smälla till Bella på huvudet så här, så typ som om det är knep i huvudet. Ja! Så jag. Ja. Kan inte sjunga vi gratulera i ja istället? Vänta. Kan inte sjunga ja i rapplåten? Ja.
ja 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 ja. Okej, tyst. Ni vill vara tysta nu, va? Ja. Ja. Alltså det här kommer bli skitroligt. Alltså tänk när Elise skulle ta över en hel dag och vi bara får säga ja när jag är med Elise. Det kommer ju vara kaos. Så glöm inte att lägga tummen på videon. Det roliga är att jag precis börjat också. Det är... Ja. Gör det bra för er? Ja. Ska vi gå och hämta Elise kanske? Ja. Vad sa du? Vill du byta kläder först? Ja. Vill du också det? Ja. Ja, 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 ja. Ja. Vad sa du? Ville du vara slatina? Ja. Va? Ville du vara Dolly Style? Ja. Ja! Ja, det är slatina. Där har vi, vi har en tröja också. Ja. Du ville ha den också? Ja. Byt om då, för att skynda oss. Ja. I en av våra videor vi gjorde ju tidigare så var ju... Det var när vi har house tour var det. Då var ju Bella Slatina kallar vi den för. Det är ju en karaktär till Zlatan fast i barn och en tjej. Så att nu ska Bella bli Zlatina och vara det idag resten av dagen. Och Edith vill ju så gärna vara Dolly Style, så då får hon ju lov att vara det. Tänkte faktiskt så här, jag tänkte faktiskt både ge Zlatina och Dolly Style en minut att prata och presentera sig själv. För detta är de karaktärerna de ska vara utklädda till hela dagen. Och då måste ni ju veta riktigt vem de är. Så Zlatina, är du färdig? Dolly Style, är du färdig? Ja. Här är i alla fall Zlatina. Hej, jag heter Zlatina Arkombe och jag är riktigt bra på fotboll. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve my problems. Jag älskar pizza, cola, hamburgare. Och jag är riktigt duktig på att rappa. Jag heter Bella och var ni snälla. Ja, ej, broder. Ja, ja, ej. Här är... Okej, Bella, Bella, Bella. Nu får du gå tillbaka till säga Zlatina. Ja. Jag är Zlatina, nu får du säga ja igen. Ja. Hej, Dolly, och jag är med i Dolly Style. Jag älskar att ta promenader i skogen. Och jag gillar sushi. Mitt favoritdjur är unicorns. Nu får du säga mer. Nu säger du bara ja. Ja. Ni var sugna på sticka nu, eller? Ja. Ja, vad bra. Vad sa du, Bella? Att du vill ha bakkläder med dig? Ja, okej. Okay. Ja, ja. Då får du gå upp och hämta dem. Ja. Vad skulle vi hämta? Det är en bakkläder hemma hos dig. Jaha. Ja. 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 Det roligaste av allt nu är att Elise förskola är ju precis bredvid deras fritids. Ja. Så det kan ju bli jätteroligt. Ja. Jag tänkte om ni kanske träffar alla snygga killar och sånt från er... Nej! Hallå? Ja. Du får straffpoäng om du säger... Om du... Ja! Jaha, det hur ska vi nu? Det här får vi komma på ett bra straff till. Jag har ett bra straff faktiskt, som du ska få nu. Ja! Vad säger bara Bella som ska få straffet? Ja! Nu kör vi. Japp, jag har tänkt på det här lite kring straffet, eller hur Bella? Ja. Jag tyckte jag såg ett par snygga killar stå där bort vid basketplanen och spela basket. Så jag tänkte du kunde kanske gå fram och ta bollen och spela basket. Ja, det var kul. Det blir kul. Det var det du ville, Bella? Ja. Ja. Okej, saken är så här. Bella går ju på fritids här borta och Edith. Det finns ju lite killar som brukar spela basket här på planen. Så jag tänkte att Bella vill ju så gärna spela med dem nu. Ja. Ja. Men det är så att det finns folk där. Ja, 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 ja. Du ville väl spela basket, eller hur? Ja. Nej, här var ingen. Ja! Hej, det är bara gullås på inredningen. Hon trivs så himla bra idag. Elise, vill du veta en sak? Ser inte Bella och Edith konstiga ut? Vet du vad? Det där är Zlatina. Det där är Dolly. Idag får vi bestämma vad de ska göra. Och de får bara lov att säga ja. Jag vill också. Ja, men du ska bestämma över dem. Vad ska de göra? Hoppa på ett ben. Ni ska hoppa på ett ben. Det ville ni väl? Ja. Ja.
gör det då. Okej, så vi går till bilen. Kom. Det är snygga killar här bakom. Ja! Ni vet inte, skulle ni precis fråga efter deras nummer? Ja! Bella, stanna! Bella! Bella bara springer om mig. Vad vill du att tjejerna ska göra? Har du något speciellt som du vill att tjejerna ska göra? Jag ska bada i havet. Vad sa du att? Jag ska bada i havet. Vadå bada? Det är ju vinter nu. De kan inte bada i havet nu ju. Jo. Ska du vara så taskig mot dem? Ja. Vill ni bada i havet, sa ni? Ja. Ja. Det är ju faktiskt varmt i vattnet. Ja. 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 Jag postade precis en fråga på TikTok om att den mest likade kommentaren är någonting som Zlatina och Stolli ska göra. Ska vi äta här? Ja, vi kan se vad vi hittar. Du är riktigt redo här nu. Ja. Det är så mycket folk här ute ju. Ja. Det betyder att det här är väldigt varmt i vattnet ju. Ja. Du är redo? Ja. Alltså, eller hur? Du är så sjukt redo. Du vill så gärna detta, eller hur? Ja. Ja. Eller hur? Ja. Ska vi vänta på Edith eller? Ja. Ska du känna på vattnet kvar? Eller när vi väntar på Edith? Ja. Så hur känns det nu med ett ord? Ja. Ja! Okej, ni ville droppa er nu va? Ja. Ett. Så du räknar, Elise? Ett, två, tre. Kom igen nu. Skynda upp. Skynda upp. Ah, jag hade glömt handduk. Ni klarar väl utan handduk? Ja. Ja. Nej, ska jag bara ha handduk. Men visst var det skönt? Ja. Vill du bara en gång till, eller? Ja. Ja. Hoppa en gång till, var då? Och nu skulle du droppa det, va? Ja! Droppa det då. Så jag är bra. Vad sa du, vill du också bada det en gång till? Ja. Ja, det var bra också. Oj, du droppade. Så. Ska jag äta nu? Ska vi äta nu? Mm. Ni är också hungriga, va? Ja. De ska äta en pommes frites och cola. En pommes frites och cola, det var precis det du var sugen på. Ja. En pommes frites. Ja. Åh, vilket mysigt dopp, eller hur tjejer? Ja. Riktigt öv. Är ni uppvärmda och så här? Ja. Va, vill ni bada en gång till, sa ni? Ja. Ja. Nej, ska vara. Vad sa du nu, Lis? Så tjejerna ska få vars en pommes. Mm. Är det så? En pommes. Ja. Eller och... två. Eller två pommes då. Ska få två pommes. Två pommes och en, får de dricka också eller? Mm. Ni vill ha två pommes, det funkar va? För du var så himla hungrig så att du också. Fanta. Fanta? Mm. Ska man ha en Fanta? Mm. Liten eller? Liten. En liten Fanta. Två pommes och en liten Fanta. Vad vill du ha? Vill du också bara ha två pommes? Mm. Och Fanta. Ja tack, jag ska ha tre stycken pommes och tre stycken liten Fanta till dig. Vanlig Fanta eller? Ja precis. Du, en annan specialgrej, jag skulle vilja ha, jag betalar fullpris för pommesarna. Små pommes ska det vara, men jag vill bara ha två pommes i varje pommes. Ja, alltså, jag förstår inte vad menar du har sagt. Jag vill bara ha två pommes i varje liksom portion, förstår du vad jag menar? Ja, jag får två pommes. Två pommes, ja. Ja, nej precis, jag vill ha två pommes i varje liten pommes. Varje liten, två pommes. I varje förpackning. Två stycken, mina bröder. Ja precis, bara två stycken. Bara det? Ja. Det är inte annat? Nej, nej. Säkert. 100%. Ja, okej. Okej. Ja, hej. Hoppas ni är hungriga. Du förstår vad jag menar, va? Men jag sa att det blir dyrfod där, så vi kan göra... Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Tack så mycket. Ja, tack. Ha en fin dag. Ja, då ska vi dela ut maten då. Hoppas ni är hungriga. Är du hungrig, Elise? Ja. Här har du...
ryggsäcken. Här har du din mat. Två pommes. Här har du din mat. Här är ditt, har du din mat också. Jag vet inte, då pommes. Ja, jag tror han tog de största de hade. Tappar du inte, de är väldigt värdefulla dessa pommes. Men jag vill också ha mer pommes. Nu har du fått dina två pommes, nu är slut. Nu har vi fått toppkommentaren inne på TikTok. Vi kan säga att det har med killar att göra. Ja. En luftballong. Vill ni åka luftballong? Ja! Okej, så att ni ska alltså pussa en kille i 10 sekunder? Ja! Nej, jag skojar. Det behöver vi faktiskt inte göra. Det är faktiskt toppkommentaren. Så jag tänkte ta att vi tar kommentar nummer 2 istället som är topp. Ni ska fråga en kille i er egen ålder vart han har köpt hans tröja och sedan säga att den är snygg. Ja! Så jag tänkte från och med nu får ni snacka. Men kolla, va? Ja! Ja, jag är så glad. För att ni ska faktiskt snacka med killen ju, som ni hittar, och säga det ju. Det är därför ni måste kunna snacka, eller? Ja. Vi går tillbaka till jag istället. Vi lämnar Elis. Fråga en kille var han har köpt sin tröja, okej? Okay? Och sen efter det ska ni säga att den var snygg. Det var en kille som jobbar där borta. Han har en sån Ica-tröja på. Nej. Han bara, jag köpte den på Icas hemsida. Du vet verkligen att du ska göra det. Ja, ni ska göra det. Alltså, vi springer runt här och letar efter killar, men här finns ju inga killar. Hur är skola? Vad händer? Bort alla killarna. De är hemma och spelar Fortnite. Det är väl det killar gör nu för tiden, er ålder. Ja. Hör ni? Ja. Jag hör killar. Jag hör killar, alldeles så glad att ha killar i mitt liv. Vad har du bara karate? Det var där som vi hörde. Så roligt. Dammit. Ni kan gå in och störa dem nu när de har karate. Ursäkta mig, var ni köpt era tröjor någonstans? Nej, vi får gå tillbaka. Vi kan inte gå runt halva några fälar, men det har funkat. Min tröja, ja, du vet det. Jag vet faktiskt inte. Men menar den eller? Jag menar den där skjortan. Det är så kort där. Ja, jag skulle tro att jag köpt den på hennes man. Som en unga fler pojkar. Ja, det var ju. Du sa ju allt. Ja, men du sa lite skit. Nej, för du sa allting ping pang pong. Det där kan inte hela. Nu ska hon fråga någon. Okej, okay, ska ni få straff för detta? Ja, hon ska få straff, ja. Jag har frågat. Jag var jätteduktig. Vi ska inte göra... Det ska du göra. Nej! Jo. Nej! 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 Jo. Nej! Du bara killar din egen ålder. Pappa, pappa! Nej! Nej! Pappa, jag kommer att sticka. Jag lovar, jag kommer att sticka. Kom igen nu. Jag kommer att sticka. Du kan sitta kvar i bilen. Du bara tar det. Edith ska göra det. Edith får göra det. Jag gjorde det innan. Nej, men det räknas faktiskt. Jag kommer inte göra det, pappa. Vi gör det tillsammans. Nej. Jag kommer inte göra det. Jag kommer fan hoppa ut. Vem var det? Nej, men Edith, stanna. Du måste göra det. Nej. Du skämmer ut dig nu, va? Nej, det gör jag inte. Stanna. Stanna. Pappa! Stäng dem. Men jag vill inte. Stäng dem. Jag vill inte. Stäng dem. Jag vill inte. Snälla, stäng dem. Jag vill inte. Jag vill inte göra det. Pappa, jag lovar, jag vill inte göra det. Stäng dem. Men jag vill inte göra det. Nej. Lova. Ja. Om du stannar kommer jag hoppa ut, alltså. Jag hoppar ut framför dem. Nej, pappa, du får inte. Nej, så inte göra det. Du får inte göra det. Nej. Men vad är det för speciellt med de killarna? Jag vill inte. De går i min klass. Det här går i din klass. Då känner du dem. Det är helt sant. Ja, men pappa, jag vill inte. Nej, du får inte göra det. Du får inte stanna bilen mitt framför dem då. Nej, det var så inte. Om du gör det, då jävlar är det. Ja, jag ska inte göra det. Pappa, du ska bara köra. Det bara köra. Ja, men du får inte. Men pappa, du ska inte sluta! Jag ska inte stanna. Men jag vill ha en. Har du sett Tobias? Hallå? De vinkade till mig. Vad ska jag göra? Ska jag räcka fucket till dem eller?
Tack pappa att du inte gjorde det. Jag nöp pappa. Jag bara... ja, fattar du mina känslor nu allihopa? Om ni kollar på detta. Så här är det. Bella, ni skulle egentligen gjort en kille i er egen ålder, okej? Men det blev ju inte, för att vi, helt seriöst, vi hittade ingen kille i er egen ålder och vi vill gärna avsluta, för vi har stått där rätt länge. Vi har gått runt halva skolan och letat. Så att, vi hoppar till sekvensen där vi står hej då. Men nästa gång, Bella. Förlåt, pappa. Nu har vi alltså 10 000 likes, då ska det ske. Okej? Okay? Eller okej? Okay? Saker till mig. Vi får ju ta nästa video. Vill de se en ny video så är det du som bestämmer då hela dagen. Är det? Vill du bestämma en hel dag? Ja. Hela dagen, över mamma och pappa också? Ja. Då är det ju 10 000 likes. Så att tumme upp video i så fall. Ta och prenumerera, bli en del av Familjär Kombi. Ta och lägg tumme upp för video, lägg kommentar, sprid massa kärlek. Så ses vi i nästa video. Så, ja. Hej då!